Hej! Okej. Exakt hur man gör en rondatflickis om man inte har en studsmatta. En rondatflickis är en sån här. Okej, och vi kan börja med lite grunder. Allt detta är bra att kunna börja. Typ stå på händer. Typ gå på händer. Typ kullerbytta. Bakåt. Kullerbytta. Ja, typ såna grejer är bra att kunna. Jag tänkte visa tre olika steg då som man kan lära sig. Första steget är hjula. Man får testa vilket håll man vill. Antingen så blir det vänsterarmen och vänster, nej det var vänsterbenet. Vänsterbenet och vänsterarmen först. Eller högerbenet och högerarmen. Ja, och sen så liksom övar man så det blir snyggt med lite chassi innan. Okej, och för att få fart gör man ett chassi, och det är ett sånt här som jag gör innan. Ja, och tänk på att sätta liksom i en linje rakt framför foten. Där, där, där. Andra steget är att man trycker till lite mer och sätter händerna, stå kvar där. Och sätter händerna, så kommer man fram. När man hjular sätter man händerna så. När du gör rondat är andra steget. Vid hjulning sätter man händerna så. Nu ska du istället gå runt så. Och så. Så det blir så. Så du landar jämfota. Och så trycker man till. Alltså händerna. Så första handen, här foten. Första handen därvid, andra handen därvid. Blir så, så får man lite fart. Och nu kommer vi till flickisen. Om man inte vågar köra den rakt bak så kan man börja testa lite på sidan. Och det kan bli dumt, för det kan bli att man liksom fortsätter köra på sidan när man ska göra det rakt egentligen. Men det är egentligen det bästa sättet. Så man ska stå här, man ska landa på detta hållet igen. Man kör liksom bara kasta sig lite snett bakåt. Och tänk på att så kommer man fram med fötterna. Jag slår vad om att typ många kommer göra så här. För det är typ alla, så då blir det. Och fortsätt tänk liksom, här är landningspositionen. Och sen bara gäller det att våga lite. Och sen får man hoppas då att man lär sig göra flickisen rakt bak. Man kan köra sand eller någonting från en liten kulle. Ner i sand är bra, kan man bara slänga sig. Min pappa kan inte, jag bara skulle vara en gräsmatta. Hej. Kan inte min pappa. Nej, inte min heller. Annars då? Och sen så sätter man ihop båda grejerna, då kan man inte våga göra det direkt, så då kan man göra så här. Och sen gäller det bara att våga köra direkt, så kan det bli så här. Ja! Och så gör man. Och om ni vill lära er exakt hur man gör en bakåtvolt, kan ni klicka här uppe någonstans. Om ni vill lära er hur man inte gör en bakåtvolt, klickar ni här nere. Och så kan ni skriva en kommentar vad ni vill jag ska visa nästa gång. Fundera på att lära ut sidovolt. Hur man läser det. Ja! Glöm inte att gilla grönsaker och borsta tänderna varje kväll.